Blåsigt. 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 Hungrig. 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 B. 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 Billig. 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 Torr. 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 Ön. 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 Mor. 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 Anka. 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 Lärare. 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 Ny. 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 Blåsigt. Blåsigt. Hungrig. Hungrig. B. B. Billig. Billig. Torr. Torr. Ön. Ön. Mor. Mor. Anka. Anka. Lärare. Lärare. Ny. Ny. Brandman. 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 Sjuksköterska. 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 Klar. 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 Fattig. Fattig. Fattig.
Fattig. Både. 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 Arg. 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 Smörgås. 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 Tå. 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 Linjal. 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 Steka. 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 Brandman. Brandman. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Klar. Klar. Fattig. Fattig. Både. Både. Arg. Arg. Smörgås. Smörgås. Tå. Tå. Linjal. Linjal. Steka. Steka. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tumme. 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 Cykel. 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 Så. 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 Häftigt. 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 Skriva. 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 Grå. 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 Tvätta. Tvätta.
Tvätta. Tvätta. Fläsk. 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 Bok. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tumme. Tumme. Cykel. Cykel. Så. Så. Häftigt. Häftigt. Skriva. Skriva. Grå. Grå. Tvätta. Tvätta. Fläsk. Fläsk. Bok. Bok. Räkna. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Läkare. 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 Bära. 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 Väska. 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 Växla. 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 Ton. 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 Ljuv. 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 Familj. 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 Förmögenhet. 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 Räkna. Räkna. Njut av. Njut av. Läkare.
Läkare. Bära. Bära. Väska. Väska. Växla. Växla. Ton. Ton. Ljuv. Ljuv. Familj. Familj. Förmögenhet. Förmögenhet. Frukost. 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 Lära. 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 Anteckningsbok. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Hård. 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 Räv. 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 Dyr. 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 Avsluta. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Av. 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 Frukost. Frukost. Lära. Lära. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Koka upp. Koka upp. Hård. Hård. Räv. Räv. Dyr. Dyr. Avsluta. Avsluta. Ring upp. Ring upp. Av. Av.
Gaffel. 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 Brun. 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 Sylt. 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 Fisk. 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 Lila. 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 Skrika. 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 Molning. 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 Mage. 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 Stå. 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 Strumpor. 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 Gaffel. Gaffel. Brun. Brun. Sylt. Sylt. Fisk. Fisk. Lila. Lila. Skrika. Skrika. Molning. Molning. Mage. Mage. Stå. Stå. Strumpor. Strumpor. Mjölk. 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 Inbjudan. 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 Fylla. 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 Gym. Gym. Gym.
Gym. Sax. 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 Flyga. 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 Resten. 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 Ägg. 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 Vatten. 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 Samla. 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 Mjölk. Mjölk. Inbjudan. Inbjudan. Fylla. Fylla. Gym. Gym. Sax. Sax. Flyga. Flyga. Resten. Resten. Ägg. Ägg. Vatten. Vatten. Samla. Samla. Skal. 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 Bota. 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 Farfar. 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 Ursäkt. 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 Bröd. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Dröm. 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 Göra. Göra.
Göra. Göra. Följ. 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 Jaga. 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 Skal. Skal. Bota. Bota. Farfar. Farfar. Ursäkt. Ursäkt. Bröd. Bröd. Tycka om. Tycka om. Dröm. Dröm. Göra. Göra. Följ. Följ. Jaga. Jaga. Kontrollera. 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 Moster. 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 Minne. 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 Levande. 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 Leva. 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 Flytta. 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 Äta. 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 Häst. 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 Bakåt. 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 Suddgummi. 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 Kontrollera. Kontrollera. Moster. Moster. Minne.
Minne. Levande. Levande. Leva. Leva. Flytta. Flytta. Äta. Äta. Häst. Häst. Bakåt. Bakåt. Suddgummi. Suddgummi. Farbror. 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 Nötkött. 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 Skrivbord. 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 Fröken. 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 Låg. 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 Chef. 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 Grön. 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 Skog. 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 Kock. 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 Middag. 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 Farbror. Farbror. Nötkött. Nötkött. Skrivbord. Skrivbord. Fröken. Fröken. Låg. Låg. Chef. Chef. Grön. Grön. Skog. Skog. Kock. Kock. Middag. Middag.
Skratt. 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 Kust. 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 Prata. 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 Innan. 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 Ris. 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 På. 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 Gris. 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 Tacka. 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 Fjäril. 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 Höger. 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 Skratt. Skratt. Kust. Kust. Prata. Prata. Innan. Innan. Ris. Ris. På. På. Gris. Gris. Tacka. Tacka. Fjäril. Fjäril. Höger. Höger. Baka. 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 Mun. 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 Glädje. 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 Socker. Socker. Socker.
Socker. Hatt. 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 Ner. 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 Varm. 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 Passera. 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 Lätt. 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 Hud. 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 Baka. Baka. Mun. Mun. Glädje. Glädje. Socker. Socker. Hatt. Hatt. Ner. Ner. Varm. Varm. Passera. Passera. Lätt. Lätt. Hud. Hud. Tallrik. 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 Dålig. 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 Bröst. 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 Snabb. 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 Våt. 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 Ung. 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 Penna. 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 Mot. Mot.
Mot. Mot. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Bära. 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 Tallrik. Tallrik. Dålig. Dålig. Bröst. Bröst. Snabb. Snabb. Våt. Våt. Ung. Ung. Penna. Penna. Mot. Mot. Skaffa sig. Skaffa sig. Bära. Bära. Hoppas. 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 Tjock. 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 Blå. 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 Sjunga. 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 Bra. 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 Slips. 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 Dun. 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 Dansa. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Dörr. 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 Hoppas. Hoppas. Tjock. Tjock. Blå.
blå, sjunga, sjunga, bra, bra, slips, slips, tunn, tunn, dansa, dansa, gifta sig, gifta sig, dörr, dörr, beröm, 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 vän, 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 vän. Potatis, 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 vegetabiliska, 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 vegetabiliska. Schema, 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 sätta, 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 sätta. Efter, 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 sur, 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 sur. Växa, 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 växa. Studerande, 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 studerande. Beröm, beröm, vän, vän, potatis, potatis, vegetabiliska, vegetabiliska. Schema, schema, sätta, sätta, efter, efter, sur, sur. Växa, växa, studerande, studerande,
Fot. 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 Jobb. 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 Spela. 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 Stark. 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 Peppar. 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 Björn. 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 Golv. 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 Ut. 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 Hata. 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 Ha. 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 Fot. Fot. Jobb. Jobb. Spela. Spela. Stark. Stark. Peppar. Peppar. Björn. Björn. Golv. Golv. Ut. Ut. Hata. Hata. Ha. Ha. Kärlek. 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 Runt. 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 Gruta. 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 Hi. Hi. Hi.
Haj. Vild. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Säga. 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 Arm. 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 Hemlighet. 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 Djur. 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 Kärlek. Kärlek. Runt. Runt. Gruta. Gruta. Haj. Haj. Vild. Vild. Ha sönder. Ha sönder. Säga. Säga. Arm. Arm. Hemlighet. Hemlighet. Djur. Djur. Par. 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 Knä. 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 Klassrum. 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 Kök. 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 Rädsla. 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 Mycket. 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 Vakt. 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 Små. Små.
små, små, igen, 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 igen. Examen. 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 Par. Par. Knä. Knä. Klassrum. Klassrum. Kök. Kök. Rädsla. Rädsla. Mycket. Mycket. Vakt. Vakt. Små. Små. Igen. Igen. Examen. Examen. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Gul. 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 Äpple. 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 Färsk. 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 Fotboll. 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 Väder. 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 Rena. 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 Kall. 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 Hög. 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 Öra. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Gul. Gul. Äpple.
Äpple. Färsk. Färsk. Fotboll. Fotboll. Väder. Väder. Rena. Rena. Kall. Kall. Hög. Hög. Öra. Öra. Fängelse. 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 Resa. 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 Nacke. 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 Törstig. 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 Blod. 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 Nu. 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 Skicka. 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 Förstå. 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 Galen. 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 Tå. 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 Fängelse. Fängelse. Resa. Resa. Nacke. Nacke. Törstig. Törstig. Blod. Blod. Nu. Nu. Skicka. Skicka. Förstå. Förstå. Galen. Galen. Tå. Tå.
Katt. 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 Näsa. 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 Groda. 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 Läsa. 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 Komma. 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 Muskel. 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 Punkt. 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 Hjälp. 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 Frånvarande. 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 Rösta. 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 Katt. Katt. Näsa. Näsa. Groda. Groda. Läsa. Läsa. Komma. Komma. Muskel. Muskel. Punkt. Punkt. Hjälp. Hjälp. Frånvarande. Frånvarande. Rösta. Rösta. Kyckling. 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 Ärta. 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 Delfin. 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 Blomma. Blomma. Blomma.
Blomma. Sjuk. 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 Bra. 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 Drake. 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 Köpa. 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 Bro. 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 Ansikte. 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 Kyckling. Kyckling. Ärta. Ärta. Delfin. Delfin. Blomma. Blomma. Sjuk. Sjuk. Bra. Bra. Drake. Drake. Köpa. Köpa. Bro. Bro. Ansikte. Ansikte. Plocka. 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 Klocka. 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 Mus. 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 Se. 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 Gråta. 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 Dal. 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 Ben. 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 Orm. Orm.
Orm. Orm. Göra. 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 Jacka. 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 Klocka. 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 Mus. Mus. Se. Se. Gråta. Gråta. Dal. Dal. Ben. Ben. Orm. Orm. Göra. Göra. Jacka. Jacka. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Lång. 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 Falla. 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 Tryck. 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 Betala. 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 Långsam. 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 Döda. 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 Kör. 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 Mormor. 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 Lim. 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 Ha på sig. Ha på sig. Lång. Lång. Falla.
falla, tryck, tryck, betala, betala, långsam, långsam. Döda. Döda. Kör. Kör. Mormor. Mormor. Lim. Lim. Mänsklig. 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 Leende. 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 Studie. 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 Kanin. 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 Ensam. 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 Kläder. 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 Kropp. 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 Flygplan. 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 Sluta. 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 Ringa. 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 Mänsklig. Mänsklig. Leende. Leende. Studie. Studie. Kanin. Kanin. Ensam. Ensam. Kläder. Kläder. Kropp. Kropp. Flygplan. Flygplan. Sluta. Sluta. Ringa. Ringa.
Ge. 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 Lyssna. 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 Kontanter. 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 Borsta. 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 Sväng. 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 Prova. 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 Tala. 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 Axel. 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 Besök. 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 Tärningar. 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 Ge. Ge. Lyssna. Lyssna. Kontanter. Kontanter. Borsta. Borsta. Sväng. Sväng. Prova. Prova. Tala. Tala. Axel. Axel. Besök. Besök. Tärningar. Tärningar. Armbåge. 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 Lejon. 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 Springa. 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 Sälja. Sälja. Sälja.
Sälja. Närvarande. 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 Tand. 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 Dotter. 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 Skede. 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 Ledsen. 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 Mynt. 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 Armbåge. Armbåge. Lejon. Lejon. Springa. Springa. Sälja. Sälja. Närvarande. Närvarande. Tand. Tand. Dotter. Dotter. Skede. Skede. Ledsen. Ledsen. Mynt. Mynt. Stor. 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 Get. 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 Svag. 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 Tidigt. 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 Botten. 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 Gå. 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 Bomba. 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 Kjol. Kjol.
Kjol. Kjol. Polis. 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 Anlända. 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 Stor. Stor. Get. Get. Svag. Svag. Tidigt. Tidigt. Botten. Botten. Gå. Gå. Bomba. Bomba. Kjol. Kjol. Polis. Polis. Anlända. Anlända. Träffa. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Barberar. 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 Tillsammans. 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 Tror. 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 Hund. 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 Måla. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Sova. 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 Läsa. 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 Träffa. Träffa. Använda sig av. Använda sig av. Barberar.
Barberar. Tillsammans. Tillsammans. Tror. Tror. Hund. Hund. Måla. Måla. Ha kvar. Ha kvar. Sova. Sova. Läsa. Läsa. Dra. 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 Färg. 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 Mode. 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 Hjälte. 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 Söt. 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 Stol. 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 Hoppa. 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 Mygga. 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 Lektion. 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 Go. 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 Dra. Dra. Färg. Färg. Mode. Mode. Hjälte. Hjälte. Söt. Söt. Stol. Stol. Hoppa. Hoppa. Mygga. Mygga. Lektion. Lektion. Gå. Gå.
Bild. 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 Steg. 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 Blåsa. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Gammal. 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 Myra. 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 Trädgård. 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 Fråga. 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 Skjorta. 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 Hål. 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 Bild. Bild. Steg. Steg. Blåsa. Blåsa. Lära sig. Lära sig. Gammal. Gammal. Myra. Myra. Trädgård. Trädgård. Fråga. Fråga. Skjorta. Skjorta. Hål. Hål. Bakom. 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 Svår. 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 Godis. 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 Vilja. Vilja. Vilja.
Vilja. Måltid. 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 Förlåt. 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 Snabbt. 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 Svart. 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 Sitta. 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 Smutsig. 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 Bakom. Bakom. Svår. Svår. Godis. Godis. Vilja. Vilja. Måltid. Måltid. Förlåt. Förlåt. Snabbt. Snabbt. Svart. Svart. Sitta. Sitta. Smutsig. Smutsig. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Dö. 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 I. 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 Behöver. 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 Rök. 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 Låna. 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 Byxor. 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 Kniv. Kniv.
kniv, kniv, elefant, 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 oroa, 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 kolla på, kolla på, dö, dö, i, behöver, behöver, rök, rök, låna, låna, byxor, byxor, kniv, kniv, elefant, elefant, oroa, oroa, fabrik, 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 tandläkare, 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 skära, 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 sköldpadda, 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 får, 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 hacka, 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 brorsan, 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 seger, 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 post, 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 tillbaka, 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 fabrik, fabrik, tandläkare, tandläkare, skära,
Skära. Sköldpadda. Sköldpadda. Får. Får. Hacka. Hacka. Brorsan. Brorsan. Seger. Seger. Post. Post. Tillbaka. Tillbaka. Byta. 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 Runda. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Håll. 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 Dryck. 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 Öga. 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 Ful. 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 Simma. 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 Lögn. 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 Enorm. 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 Byta. Byta. Runda. Runda. Känna till. Känna till. Håll. Håll. Dryck. Dryck. Öga. Öga. Ful. Ful. Simma. Simma. Lögn. Lögn. Enorm. Enorm.
Mat. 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 Vänta. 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 Kort. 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 Promenad. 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 Hitta. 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 Fånga. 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 Kvinna. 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 Älskling. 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 Meddelande. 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 Stolthet. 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 Mat. Mat. Vänta. Vänta. Kort. Kort. Promenad. Promenad. Hitta. Hitta. Fånga. Fånga. Kvinna. Kvinna. Älskling. Älskling. Meddelande. Meddelande. Stolthet. Stolthet.